Han är killen som brinner för att fler ska få ett gott finansiellt självförtroende. Som utbildare på Finansinspektionen ansvarar han för att hjälpa oss svenskar få bättre koll på våra pengar. Jag heter Moa Tybarn och du lyssnar på Pengapeppen. Varmt välkommen till vår podd Niklas Uppenberg. Tack ska du ha. Vilken fin inledning. Fantastiskt ja. att ha det här. Ja, tack. Jag gillar det här med finansiellt självförtroende. Det är någonting som jag brukar prata mycket om. Ja. Ja, Och eller, så otroligt viktigt. Ja, eller också finansiell självkänsla, jag säga mm. ja. mm. Visst handlar det om det där? Att både ha kunskapen, men också kunna omsätta den i praktik? Mm. Ja men verkligen. För att uh, kunskap i sig kanske inte gör så mycket om man inte har självförtroendet att faktiskt ge sig in. Eller kanske börja spara eller börja investera mm. eller liknande. För att, uh, och det märker man ju. Det är många som kanske har en viss kunskap men de tycker ändå att det känns svårt för att de har inte självförtroendet. Mm. Mm. Du har ju ett otroligt viktigt och spännande jobb. Jag är ju lite extra nyfiken på dig och hur du hamnade på Finansinspektionen. Ja, det är en fråga jag får faktiskt ganska ofta. Mm. <laughs> Särskilt när folk får höra om min bakgrund och utbildningsbakgrund. och så här, för att mm. Den är inte kanske så konventionell inom det området jag jobbar. Um, just inom ekonomi. Så Men det, hur jag kom till Finansinspektionen kom egentligen av att jag hade ett väldigt starkt intresse själv från början. Kring mm. att spara, kring privatekonomi och investeringar. Mm. Och men det var inte så att jag ville plugga ekonomi nödvändigtvis. Men så började jag plugga beteendevetenskap och retorik. Och då så, under tiden jag pluggade det, så växte det här fram Men det här kanske man kan kombinera med just det området privatekonomi. Så jag började föreläsa för ungdomar om privatekonomi och sparande på gymnasiet. Men vad fantastiskt. Helt ja, bara Nej, det var ett projekt då som hette Ung Privatekonomi, ja. där man hade föreläsare då. Och jag tänkte att om jag nu pluggar så det är det mm. jättebra att komma mm. ut och prata om, och mm. föreläsa och liksom använda sig av det man lär sig. Så, att, så jag började göra det på deltid och, och då blev jag verkligen helt förälskad mm. i det här ämnet, som jag brukar beskriva det. för att det var att komma ut till gymnasieelever och se liksom när eh, någonting tänds mm. i huvudet och i ögonen på dem. Liksom. Och också kring ett ämne som väldigt många har ett motstånd kring, mm. som man kan uppfatta som väldigt komplext och liknande. Men att komma in och bryta mot den förväntan och komma in och visa att det här kan vara intressant, du kan bli inspirerad, du kan liksom göra någonting av det här, du kan nå dina drömmar om du liksom tar till den här kunskapen. Att få förmedla det, det blev en liksom ögonöppnare för mig. Så, att, så att det, det gjorde väl liksom att jag, jag vigde, ville viga min karriär åt att just tackla de här väldigt komplexa ämnena, Dels då ekonomi eh, som jag jobbar med idag, men, men, men även andra frågor eh, kring att eh, utbilda och få folk att liksom, ta till sig ganska komplexa ämnen. Eh, och eh, sen, sen blev jag då verksamhetschef för det här projektet i Ung Privatekonomi eh, senare. Då, och då kom jag i kontakt med Finansinspektionen under den tiden, eh, som var faktiskt medfinansiär av projektet under en period. Och, eh, och sen, på senare den på den vägen så hamnade jag också på Finansinspektionen för att jag, jag hade fått upp ögonen för, för deras jätteviktiga arbete inom ja. det här området. Mm. Men verkligen. Det kanske inte är alla som riktigt vet vilket uppdrag Finansinspektionen har. Kan inte du bara berätta lite kort vad det är ni gör och vilka ni finns till för? Ja. Ja, Finansinspektionen har ju ett väldigt brett uppdrag egentligen av att se till att eh, eh, Sverige har ett stabilt finansiellt system. Och där det finns aktörer och eh, produkter och tjänster eh, som verkar för konsumentens bästa och för företagens bästa. Och det ska präglas då av ett högt förtroende av de företag och konsumenter som finns på den här marknaden. Mm. Och och det här gör man ju på olika sätt för att uppnå den här stabiliteten. Så, så jobbar man ju på olika sätt. Men dels genom att utfärda tillstånd till vilka aktörer som ska finnas på marknaden. Men sen också att sätta upp spelregler för de aktörer som faktiskt finns på marknaden genom reglering. Och sen också bedriva tillsyn för att se till att de här bolagen som finns på marknaden faktiskt sköter sig. Mm. Sköter sig bolagen <laughs> Jo men Det är väl, det är väl helt okej. Okay. De, ja. de, de flesta gör ju faktiskt det. Och det, det är ju ändå generellt, Sverige har ju en väldigt bra finansmarknad. Och, och, och den är ju ganska stor. Mm. Ändå för att vara ett så litet namn, land. Så att, så att det krävs ju det krävs mycket tillsyn. Men, men, men generellt så, så sköts ju bolagen bra. Men, men sen kan det ju behövas ibland såklart, gå in. Men, men, och det här är ju liksom en del då för att skydda konsumenter och en del av konsumentskyddet. Men förutom det här arbetet då, så har vi också ett litet uppdrag <laughs> som, som också är uttryckt från, från regeringen då, om att bedriva privatekonomisk utbildning för att man ser det som ett, som ett del av konsumentskyddet. Eh, är konsumenter välinformerade och har kunskapen mm. kan de fatta bättre beslut och mm. ha en motståndskraft också genom det på finansmarknaden. Mm. Så, att, så där kommer mitt, mitt arbete in då och mina kollegors arbete. Det är fan, fantastiskt bra att man har den extra lilla kryddan då i uppdraget. Men om du går in lite närmre då på just ditt uppdrag. och Vad är det du gör till vardags? Vi är inte så många som jobbar med det här. Om man ser till myndigheten Nej. generellt så mm. är det ju ungefär nästan 600 personer som jobbar på myndigheten. Så det är ganska stort. Mm. Och vi är eh, tre personer som jobbar dedikerat med just privatekonomisk utbildning. Riktiga eldsjälar då? <laughs> det, det är eldsjälar, <laughs> mina, jag och mina kollegor. Ja. Och, eh, och det här är, och det har ju varit så ganska länge, att det har varit en ganska liten del av Finansinspektionens mm. verksamhet. Men, men vad man insåg då är ju att men istället för att fokusera på att göra allting själva, så kan vi ju fokusera på att eh, arbeta med de aktörer som faktiskt jobbar med privatekonomisk utbildning mm. på olika sätt. För att i Sverige så har vi en väldigt lång tradition historiskt av att jobba med privatekonomisk folkbildning och mm. utbildning. Eh, där både bolag, organisationer och myndigheter jobbar med de här frågorna. Så att då beslöt man sig 2010 att starta ett nätverk där man samlar alla de här aktörerna då och bedriver den här typen av utbildning. Då för att dels utbyta erfarenheter men också skapa utbildningar och använda sig av den kunskap och kompetens som finns inom de här aktörerna. Så att, så att vi, vi har ett nätverk som heter nationella nätverket för finansiell folkbildning då, så, mm. som vi håller i eh, från Finansinspektionen då, och där vi styr upp utbildningar med hjälp av de här olika aktörerna då, och utbildar olika grupper som kan behöva det i samhället. Eh, och, och tanken med det här då är inte att utbilda konsumenter direkt, utan det är att utbilda utbildare eller utbilda vidare informatörer mm. Så att vi, vi utbildar liksom inte privatpersoner, utan för det skulle vi aldrig kunna göra i den utsträckning som vi vill, utan vi fokuserar på att utbilda yrkesverksamma eller folk som är engagerade i olika hjälporganisationer till mm. exempel, eller liknande, för att nå, och det är också finns ju ett syfte med det, att nå de här mest utsatta grupperna i samhället också kan vi nå på det sättet som kanske inte söker sig till den här informationen naturligt alltid. Så, att, så att vi jobbar ju till exempel med seniorförbunden och vi jobbar med budget och skuldrådgivare och vi jobbar med länsstyrelserna för att utbilda mm. nyanlända till exempel. Så. Mm. Vad bra. Ja, ja. Nej, men det, det, det värmer i hjärtat att ja, <laughs> jobba med de här var. frågorna. Är, vad brinner du lite extra för då? Vilket av ja. de här projekten är dina ditt ja. passionsprojekt? Det, det är faktiskt svårt att säga. Alltså jag gillar ju att jobba med de här seniorförbunden faktiskt. Ja. För, att, för att det är väldigt kul att jobba med de som är engagerade inom förbunden. Och, och man blir väldigt varm i hjärtat att vara var på de utbildningarna, Och hålla i de utbildningarna. Mm. För de har så himla mycket bra erfarenheter. Mm. Och, och är väldigt tacksamma för att få den här kunskapen och kunna sprida den vidare inom deras respektive Förbund. Um, men, och sen så tycker jag att det, och sen är det ju väldigt kul att jobba. Vi har ju ett då pensionsprojekt <laughs> som vi kör på högskolor <laughs> runt om i landet. Jaha, äh, där vi utbildar blivande per, personalvetare. Jaha. I, i just pension. För att ja. vi har sett att det finns väldigt många HR-personer på företagen idag som inte har koll på mm. pensionsfrågorna. Trots mm. att det ligger på deras bord. Tjänstepension då till exempel. Mm. Och då, vad vi gör då är att vi åker ut till fyra lä lärosäten som vi samarbetar i, i Sverige och så stänger vi in Eh, elever i två dagar, så tänker de att det ska vara värsta tortyrkammaren <går> och vara inställd i, i det här rummet i två dagar. Men, men det är det som är så härligt också, för det är exakt samma sak där. De kommer in, har jättelåga förväntningar och kommer ut och känner sig väldigt inspirerade uh -huh. och tycker jag att så här, men det här, men pension kan ju faktiskt vara ganska intressant. Uh -huh. Och de känner sig väldigt starka av det här. Och sen, så, sen så är det en del av deras kursplan också, så man skriver även tanta på det här uh -huh. i efterhand. Men, men, men det är också en sån här kul yrkesgrupp att jobba med. Jättebra! Och när du började på, på FI då, vad var det som lockade dig mest? Varför tog du den här rollen? Det är ju just det här att få faktiskt göra skillnad. Mm. Um, på olika sätt. Det, man kan inte underskatta det. För att det här är ett, för mig så, alltså dels att vi få jobba med det här området och liksom, som är så komplext för många av sådär. Men, men sen också att faktiskt få människor att känna att, att de inte, känner skuld eller skam eller liknande kring det här området. Att mm. man bygger upp människors självkänsla. Och känsla av att jag, jag kan det här. Och jag är kompetent och kan fatta mina egna beslut inom det här området. Mm. Det tror jag är så otroligt viktigt. Mm. Och det är verkligen någonting som, som jag tycker är så givande med det här arbetet. Och sen också är det ju väldigt kul att få jobba på en sån här myndighet. som som också man känner gör väldigt mycket gott i samhället. Mm. Eh, genom att finna och faktiskt behövs. Men sen också att vi samtidigt då kan jobba med att jobba tillsammans med företag. för att liksom, Och bolag som befinner sig på branschen. För det är också en förtroendefråga. Mm. Att vi faktiskt kan samarbeta. Och, och de går helt med på att men det på utbildningen är det ingen marknadsföring och det är liksom bara fokus på fakta. Och, mm. så där. och, och det är ju våra garantier där, mot de som vi utbildar. Men de ser ju det här som sitt samhällsengagemang. Och mm. ser ju det här som en väldigt viktig fråga. Mm. Att just engagera sig i det här. Du har ju touchat lite på det att det är många grupper ändå i samhället runt oss som mm. kanske inte har riktigt den kunskapen de behöver för att mm. klara av sin privatekonomi mm. eh, på ett bra sätt. Ja. Eh, och det ju både unga eh, vuxna, eh, men också vuxna och äldre. Eh, varför tror du det har blivit så? Eller har det alltid varit så? Ja, det där är ju en lite svår fråga att svara på, om det alltid har varit så. Mm. För att det krävs nästan en sån här historiker för att få svar på den frågan. Men, men alltså, det är klart att eh, vad man kan säga om, om nutiden är ju att eh, den finansiella marknaden har ju blivit så otroligt komplex. Mm. Eh, alltså både på gott och ont, ska vi säga. För att det har ju, Eh, kommit en mängd tjänster och produkter som du kan välja som konsument. Mm. Och, och det skapar ju en konkurrens bland bolagen. Eh, men det ställer ju samtidigt höga krav på, på konsumenten. Att mm. faktiskt navigera sig i mm. den här djungeln av olika produkter och tjänster som man har att välja på. Och det eh, tycker ju många är svårt. Och sen också eh, när vi ser de senaste bara tio åren mm. hur digitaliseringen har skett på när det kommer till de här produkterna och tjänsterna. Att det har ju varit en enorm utveckling när vi har gått från att här, allting sker nästan digitalt idag. Och det där får vi jobba jättemycket med också. När det kommer till, till de, den äldre generationen till exempel. Upplever du att det är ett utanförskap idag på ett annat sätt? Ja men absolut. Alltså det, det, det är ju många som uttrycker det. Mm. Så, så är det. Sen, sen märker vi att liksom blir ju mer och mer digitala. Men, men det är ju fortfarande svårt för många. Alltså mm. det, blir, det är ju svårt för många som, som inte har den kunskapen sedan tidigare. Och, och, och det här är ju någonting som även unga kan tycka är svårt, att liksom lära sig vissa saker. Och mm. hur, man, hur man installerar Mobilt bank, och liknande och sådär. Mm. Men, men att, att det... Eh, det är såklart någonting som, som den äldre generationen tycker är kanske ännu svårare, för att man inte är uppväxt med det på samma mm. sätt. Ja, våra ungdomar mm. är ju uppvuxna på ja, nätet. Ja, men många av oss som är lite äldre och mm. som kanske har små barn mm. kan ju då uppleva att det är lite klurigt att förklara vad mm. pengar är. Mm. När pengar inte är, är längre. Ja. Ja. Och, ja. Eller det är de ju, men det är inte mm. så många som använder dem i vardagen. Mm. Ehm, ja. Hur ska man tänka där? Hur ska ja. man lösa den? Ja. men Det där är en, jätte, det är en jätteintressant och viktig fråga som mm. du tar upp. för att att jag tror att det är många föräldrar som känner så mm. framförallt, mm. och, och det får vi ofta höra där just att man, barn kommer inte kunna lära sig om pengar mm. så där, för att vi har inte det kontanter längre. Mm. Och, men jag tror att det är snarare kanske ett hinder för en som förälder för mm. att man själv inte är uppväxt med mm. det digitala. Man själv är uppväxt med kontanter och lära sig den vägen. Mm. Så att det ställer vissa krav på föräldrar att faktiskt tänka om där. Och, och prata om, vi vill vi liksom inte tänka pengar som någonting rent fysiskt, liksom som kontanter. Utan vi kan ju börja prata mer om liksom värde. Mm. Vad är saker och ting värt? Mm. Till exempel när vi går och handlar lördagsgodis på lördagen till exempel. Då kan vi, kan vi ha en diskussion om hur mycket godis får man egentligen mm. för 10 kronor? Och det sätter igång samma process egentligen som mm. att liksom använda kontanter. Så att vi måste hela tiden prata om det här värdet. liksom. Och, mm. eh, och, och, och komma med liksom exempel där på faktiskt ja, hur vi kan omsätta det. Och för att våra, våra barn idag, alltså jag tycker mina, jag har ju en treåring och en femåring. och de de är liksom, redan nu förstår ju de vissa saker om digitala valutor och liknande. Mm. Som, som inte jag hade alls liksom, ett begrepp om med den åldern. Men mm. det är ju också för att det kommer in genom liksom, att ja. man kanske spelar något spel eller sådär. Liksom, och, ja, och där ja. har vi en helt ny värld ja. för oss vuxna Exakt. att hantera. Exakt. Ja. Eh, och Exakt. förväntningarna från barnen. Mm. och Hur upplever man ett mm. digitalt värde? Eller någonting mm. man köper i ett spel mm. eller nåt Har det ett lika stort värde mm. för Ja. för barnet som ja. någonting fysiskt. Ja. Och det har det. Ja. Nej, men det är... Väldigt ofta. Ja. Men för oss vuxna så Nej. är det lite svårt att förstå. Ja precis. Ja. Men, det, men det är ju precis som de kan tycka att det är jättekonstigt att förstå varför den här vasen är värd 300 kronor. Ja, det hade vi kunnat köpa en massa annat för i det här ja. spelet exempel, eller liknande. Det är, ju, det är ju lite samma sak. Så det är ju väldigt intressant att ha den diskussionen med sina ja. barn. Vad, vad är egentligen värd och vad, vad är värt för dig och vad är värt för mig? För då får man in det här också att prata om liksom, vad har jag för behov och mm. vad skapar värde i mitt liv? Mm. För det ser man ju, får man in det tidigt, då har man helt andra förutsättningar mm. att faktiskt få en bra ekonomi som vuxen. också. Mm. Och också ställa värden som pengar, tid, mm. saker upplevelser mot varandra. Exakt. Exakt. Mm. Vad är saker och ting värt och vilka, mm. vilka behov har jag faktiskt i livet? Har du börjat prata om prioriteringar hemma med dina barn? Så här, hur prioriterar vi i vår familj ja. jämfört med andra Absolut. kompisarna? Och Absolut. Absolut. Ganska tidigt. Mm. Eller liksom för att det kommer ju frågor till exempel om, nej men pappa varför har inte vi någon bil? Mm. Och då är det sådär, nej men det, det är ju för att, för att det, det är inte någonting som vi prioriterar. Eller mm. det, det gör, jag, jag brukar ta exempel då. Till exempel, det, det gör ju att vi kan åka på den här resan till mm. exempel. För, att, för att det prioriterar vi i vår familj. Mm. Sen så Just kanske det. inte andra gör på samma sätt. Men, men, men det skapar ju de förutsättningarna för oss. För att vi inte har det, den utgiften. Mm. För jag, jag kommer in på det ganska direkt, liksom, att en bil är ganska dyr. <laughs> och det är en ganska dyr utgift. Då. Ja. ja, löpande. Ja, mm. men så är det. Vad ska man göra då? Vad har du för tips till alla föräldrar där ute? Hur ska de kunna hjälpa sina barn att, att bli kloka konsumenter i slutändan och få koll på sin ekonomi? Det handlar ju väldigt mycket i grund och botten om att öppna upp för samtalet. För att jag tror att det är det som många föräldrar är rädda för. Att öppna upp för ett samtal och känna att men jag kan inte förklara eller mina barn de kommer inte förstå det här. Men Barn har, och det är studier studievisat, har en väldigt stor möjlighet att förstå saker och ting ganska tidigt. Mm. Så att, att börja tidigt och prata om pengar. Och börja ge veckopeng tidigt också. Och mm. eh, också börja föra de här diskussionerna i mataffären till exempel. Eller att man tillsammans utifrån en budget planerar ett kalas till exempel. Nästa barnkalas så där när de blir lite äldre. Eh, det är jättebra tror jag. Och också det här som jag brukar vurma för också, att om det är så att man sparar till sina barn på lång sikt. Mm. Med ett barnsparande där man mm. kanske investerar till exempel i aktier eller fonder. För att man ser det här långsiktigt. Då är det väldigt bra att inkludera dem i det sparandet också. Eh, tidigt tycker jag. Eh, och inte för tidigt, för det kommer vara lite svårare att förstå. Men, men i alla fall när de kommer upp i kanske tioårsåldern. Eller sådär, att man faktiskt börjar prata om, ja, men du har de här aktierna eller fonderna och mm. vad innebär det? och liksom, ja, men Det här företaget, vad gör de? För då får man upp det här intresset väldigt tidigt också. Och också hjälper till att förstå hur samhället funkar och liksom hur bolag bygger samhället. Och det tror jag är jätteviktigt. Vi vet ju att många elever i skolan efterfrågar mer ekonomisk utbildning eh, än vad som finns. Och föräldrarna har ju en, en såklart tydlig roll. Eh, myndigheter som ni eh, har ett uppdrag. Men hur ska man dela på det här ansvaret så att vi säkerställer att våra unga går ut med goda vanor och sunda värderingar. Mm, du är inne på det, det är ju ett delat ansvar. Mm. Det är klart att det vore önskvärt om man lärde sig mer om privatekonomi i skolan. Det har blivit bättre med, med åren. Mm. Där det har kommit in allt mer i läroplanen. Både i hem och konsumentkunskapen och i samhällskunskapen i gymnasiet. Så att det, det, det tar en allt större roll. Men problemet det kan också vara att um, lärarna känner sig lite vilsna i det här. För att de uh, lär sig inte ekonomi direkt när de läser till exempel till samhällslärare. Utan Nej. då läser man mest nationalekonomi. Och det är inte samma sak riktigt, utan som att, att lära ut om försäkringar eller liknande. Så, att, mm. så att det, där ser man ju också ett liksom kunskapsglapp ibland. Och liksom det beror väldigt mycket på läraren vad faktiskt mm. eleverna lär sig. Så, att, mm. så att vi behöver jobba på flera nivåer med just den frågan. Jobbar ni tillsammans med andra myndigheter runt i Skolverk och Absolut, och vi, mm. vi jobbar ju gentemot lärare också. Ja. Um, till exempel att ta fram material till hem och konsumentkunskapslärare ja, och samhällslärare. Mm. Och där samarbetar vi med, med både Konsumentverket och Kronofogden. Mm. Um, och, uh, ja. Så att det, det, det är liksom för att kunna stötta lärare också, som känner, känner att det är svårt. Mm. Um, så att, så det är ju vad vi kan göra gentemot det. Och, och sen tror jag på det här liksom att, att också föräldrar pratar med sina barn såklart. Mm. Att man, man, man får in det liksom, eh, tidigt. Vi kan inte förlita oss på det samtidigt, för det är en jämlikhetsfråga. För att alla kanske inte får det hemifrån, och det är kanske inte alla föräldrar som har den kunskapen. Så att det är ju väldigt viktigt att det finns i skolan också. Mm, verkligen. Mm. Men återkomma till din bakgrund från retoriken och beteendevetarsidan. Och när det gäller att, att, att lära människor saker, att öka kunskapen. Vad funkar? Vad funkar inte? Vi har ju varit inne lite på det där i början. Mm. Att, sådär, mm. att, att bara fokusera på själva kunskapen. Mm. Eh, det funkar ju nödvändigtvis inte. Mm. För att det, det kan vara fortfarande vara väldigt svårt för människor att, att eh, omsätta den här kunskapen. Och, och vi ser. Ju genom beteendeekonomisk forskning, att liksom, även om du eh, har faktan och har kunskapen att fatta rationella beslut så gör vi inte alltid det. För att mycket av det här som vi jobbar med är inte bara kunskap, det är ju vanor och beteenden. Mm. Vi måste fokusera på det. Men hur, vad kan man använda för vägar för att förändra vanor och beteenden? Och då måste vi även jobba med det känslomässiga. Mm. Och det kanske inte finansmarknaden har alltid varit liksom jättefokuserade Nej. på, att jobba med just de bitarna. Men det, det är ju den andra sidan, den andra sidan och är väldigt mycket fokuserad på. Mm. att, att om, man, om man ser på till exempel att jobba med krediter och få folk att köpa saker. Och så här, där jobbar man ju väldigt mycket med känslomässiga aspekter. Mm. Men, men vi behöver bli bättre på det. på det. Ja, när vi mm. utbildar men också när vi pratar om liksom sparande och investeringar. Och det börjar komma mer och mer. Mm. Men jag tror att det, kan, men det är väldigt viktigt att alltid jobba med det. och se att så här, och hur svårt det är att faktiskt ändra en vana. Mm. Ja. Vi vet ju det, våra barn de gör ju inte som vi säger. Nej, men, men de exakt. gör väldigt mycket vad vi gör. Exakt. Men också att sådär, vanor är så himla invanda mönster. Ja. Och vi kanske tänker att sådär, vi bara ska sluta med en vana. Men det är väldigt svårt att mm. bara sådär säga från dag, dag till dag, att säga, men nu ska jag sluta med det här. Utan det man kan se är ju att vi gärna ska byta ut den här vanan mot ett annat mm. istället. Och så är det så att vi till exempel har en Eh, brukar konsumera, kanske köpa det här tuggummit eller liknande på stan. Så, eh, så är det ju väldigt bra att föra in en rutin då. Att istället när vi inte gör det här, typ spara de här pengarna på ett konto till exempel. Så här, att vi gör en aktiv handling som mm. vi byter ut det här med. Mm. Och det är en väldigt så här, viktig lärdom faktiskt. Att, att så här, vanor är väldigt svåra att liksom, bryta helt. Men däremot så kan vi byta ut dem mot mm. något annat positivt beteende som vi ser som positivt. Eh. Så, att, så det vill jag skicka med. Men superbra. Ja. Mm. Har du några bra tips på, man brukar ju prata om nudging mm. eh, inom ekonomin, ja. att påverka till att göra andra typer av beslut. Mm. Eh, mm. Vad är dina bästa tips där? <laughs> ja, precis. Nudging handlar ju väldigt mycket om hur man Alltså det handlar ju väldigt mycket om hur man bygger upp saker och sådär. Och, och liksom att man pushar folk i rätt riktning. Och det är ju liksom inte riktigt det som vi jobbar med. så Men däremot så kan ju, kan ju, kan ju olika aktörer jobba med det. Just att så här, man ser att eh, olika typer av val och icke-val kan ju läggas upp på ett sätt som är gynnsamt för mm. konsumenten. Eh, och, eh, och där är det klart att så här, där kan ju vi kan pusha för eh, att det ska ske. Mm. Så, men, eh, Uh, och, uh, och det är ju en del av den här liksom, beteendeekonomiska forskningen som har kommit på mm. senare år också. Att, uh, som man inte pratar om för så mycket. Mm. Men som har blivit väldigt erkänd bara de senaste tio åren. För att, mm. vi har haft, att ekonomipriset har gått till liksom, två beteendeekonomiska forskare. Mm. Uh, så att det, det är väldigt positivt uh, att, att man ändå ser att, att det spelar roll hur vi lägger upp saker och ting. Människor är inte så rationella som vi tror. <laughs> det är väl nästan 90% med emotionella beslut. <laughs> exakt. Nej, <men laughs> Så jag tror att vi är vi rättfärdigare med de andra 10%. <laughs> <laughs> exakt, exakt. Och Det är, liksom, det är liksom lika över, över många olika områden. Det har inte bara att göra med ekonomi. Utan jag jobbade ju med, med att coacha ledare inom eh, jämställdhetsfrågor tidigare. Och, liksom, och pratade om det här med liksom beslut, rekryteringsbeslut baserade på fördomar till exempel. Det är samma principer. Mm. Att man, man, man tror sig vara väldigt medveten, men man agerar på tidigare kanske falska erfarenheter mm. och, och, och kunskap som, som man håller för sann, men, men som kanske inte stämmer i verkligheten. För mm. att det, det är en del av ett mönster och en mm. vana som man har fått in. Vi lever ju ändå i en konsumtionskultur idag. Och man blir påverkad till köp från alla håll och kanter. Samtidigt är det också mycket enklare idag att faktiskt utföra ett köp. Vi pratade tidigare om digitaliseringen och alla val som finns idag. Och man kan ju köpa både för sina egna pengar, men också för lånade pengar utan att man kanske ens tänker över det. Eh, räcker det att säkerställa att människor har den kunskapen de behöver? Eller behöver det komma till en annan typ av reglering också på marknaden? Ja, det, det är klart att det, det, den kreditmarknad som den ser ut idag är inte helt perfekt. Det är någonting som, som vi kan se och som, som är en prioriterad fråga för myndigheten också. Att mm. se över hur kreditgivningen ser ut till exempel inom konsumtionskrediter. Mm. Eh, eller konsumtionslån då, eh, och snabblån. För mm. att där ser vi och det, där ser vi också att det är många, det är många unga som faller dit. Mm. Eh, så att, och där gäller det att vi har bra prövningar. Eh, och, och så att vi faktiskt säkerställer att de som får lånen har möjlighet att, att betala av dem. Mm. Uh, för det är ett stort problem idag att mm. man, man får lån som man inte kan betala av. Uh, men sen också att de som gör den här kreditprövningen kan, kan se också alla lån som, som den här personen, den här kunden, har också. Mm. Så att, uh, ett, ett uh, nationellt skuldregister är ju någonting som, uh, mm. som är en prioriterad fråga för mm. Finansinspektionen. Mm. Vi, vi grottade ner oss lite siffror för ett par veckor sedan. Eh, som visar eh, precis det du säger där. Konsekvenserna av att inte, kanske inte riktigt förstå att man köper förlånade pengar. Och bland de som tog studenten för två år sedan. Eh, som de var 19 och som i år är 21. Så hade betalningsanmärkningen ökat med 500%. Ja. På två år. Mm. Vad ska man göra för att hindra eller motverka den utvecklingen? Det är en väldigt svår fråga. Mm. Alltså det är en väldigt svår fråga, vi, vi, vi behöver ju se över hur man kan jobba med, med reglering och liksom se över kreditprövning och liknande. Men sen så tror jag att vi behöver jobba eh, mycket vad gäller eh, kultur också. Mm. Alltså såklart, för att vi har en, precis som du säger, en konsumtionskultur. Mm. Eh, och eh, eh, möjligtvis, Kommer den av att det har varit ganska goda tider också? Kanske går in tillbaka lite nu, men, men där det liksom är någon typ av mer sparkultur och handla lågpris mm. och liknande. Att det har blivit liksom inte så skämmigt att göra det. Men eh, samtidigt så är det ju väldigt många som har det svårt just nu. Och jag menar utvecklingen eh, kan ju gå ännu mer. Mm. Eh, ännu värre för att eh, folk får det ännu svårare ekonomiskt. Mm. Så att, eh, men jag tror ju väldigt mycket på att vi behöver få in i samhället, eller i samtalet också, att prata om det här med eh, finansiell hälsa till mm. exempel. Och prata om. Men, för att pengar och privatekonomi är en sån stor del av när vi känner oro och stress och ångest. Att det är många som gör det och känner det. Men det är inte så ofta vi pratar om just finansiell hälsa och liksom vad, vad vi har för tankar och hur vi känner kring det här. Så vi måste uppleva upp det samtalet också. Och där finns det ju en enorm potential i den generation som vi pratar om. För de är ju vana att prata om psykisk ohälsa också, mm. eller liksom problematik som man mm. har. Så att kan vi bara få in det här med att men, pengar kan vara en del av det och förstå att sådär, kan vi då se över vad har jag för behov i livet? Mm. Vad vill jag lägga mina pengar på? Mm. Och Vad är faktiskt viktigt? Mm. Då tror jag att fler kommer tänka också att så här, nej, men den här väskan som, som är min tjugonde i raden den kanske inte är så viktig ändå. Utan det kanske är annat som jag vill lägga pengarna på. Det där är så klurigt för att pengar är ju lite tabubelagt. Ja. Eh, och mm. Många döljer till och med sin inköp mm. för sin respektive för att man inte riktigt vill berätta mm. att man kanske slösat bort sina pengar mm. eller sådär. Mm. Så där behövs det kanske någon slags mm. mindset reset. Absolut. Och det, det, det är ju ett av de tipsen som jag brukar ge när jag är ute och pratar retorik för mm. olika grupper. Och sådär. Att, att när du pratar om privatekonomiska frågor. Mm. och med någon annan i din yrkesroll. Försök att skippa skammen. Ja. För att skam, om man tittar beteende är inte någonting som driver förändring hos Nej. människor. Utan det gör ju snarare, precis som du är inne på, att man sluter in sig. Mm. Och man tänker ja, att jag ska inte visa upp det här. För jag känner, jag känner en sån otrolig skuld och skam över det här. Så att vi, vi måste hela tiden fokusera på att försöka inte skuldbelägga människor eh, för det här. Och det brukar jag prata väldigt mycket om också när jag kommer till ungdomar. Mm. För att vi är också, har en tendens att prata om unga på ett sätt som är är väldigt skuld och skambeläggande. Att så här, men de kan ingenting, de är inte intresserade av det här med, med privatekonomi, de bara konsumerar och sådär Och då är det väldigt lätt att gå in i den identiteten mm. också. Och, och känna på det sättet att så här, men det är skitsamma, för att det är ju så som, som andra ser på mig. Mm. Så, att, så att försök att inte göra det. Mm. Använda de ord jag mm. lagen Jättebra råd. Det har varit superkul att sitta här med dig. Ja. Verkligen. <laughs> Innan vi avslutar, så tänkte jag att eh, du ska få ge oss några knep. Du har ju varit inne och touchat på de här bitarna nu. Men ändå kanske lite mer konkret då. Hur ska man göra för att göra ekonomiutbildning intressant för människor? Jag tänker, det första som jag brukar fokusera på är det här, som jag varit inne lite på. Att, att kommunicera i rätt ordning. Och vad jag menar med det är att vi Inom det privatekonomiska området har vi haft en tendens att fokusera väldigt mycket på det här med förnuft. Va? Att vi ska ta förnuft och liksom, vi ska prata om logik och liksom fakta och sådär. Men eh, jag gillar att vända på det här att vi, vi ska nog snarare börja med att prata om känsla, skapa en känsla kring det vi pratar om. Mm. Börja med att prata om, Men vad dömer du om? Mm. Vad vill du uppnå? Så där, måla upp den bilden. Det Så börja där. Sen kan vi bygga på med ja. fakta och med för hur vi ska nå dit. Men först måste, människor måste känna någonting först. Sen kommer mm. de kunna ta till sig den här faktan mycket bättre. Och sen kan vi fokusera på att prata om det här med beteenden. Vad behöver du göra för att ändra de här beteenden också? För det är också någonting som, som man glömmer ibland. Liksom. Men känsla, förnuft och sen liksom, beteende. Eh, det är väldigt bra att fokusera på. Och när vi gör det här, försöker att hålla det så enkelt och konkret som möjligt. För att det blir väldigt mycket fluff ofta. och liksom Man tänker att det är så mycket som ska med liksom mm. i det här. Men försök att liksom formulera budskapet och det vi vill få fram väldigt konkret och liksom fokusera på det mest centrala. Mm. Det är liksom, eh, ett väldigt bra tips för att liksom hela tiden påminna sig om det också. Jag brukar, jag brukar dra en så här fras på tyska som, som kommer från industridesign-teori, som heter uh -huh. ”Weniger aber besser”, mm. eh, som, som i, i princip är ”less is more” eller liksom uh -huh. liknande. Ja, uh -huh. att så här, mindre men bättre. Att så här, uh, gör det som det som vi vill säga så bra som möjligt få in så mycket känsla i det. Istället. Mm. Så, eh, och, och sen också när vi gör det här, försök också att skapa den här känslan genom att... Det finns en retorisk superkraft som liksom alltid funkar och det som man alltid ska försöka använda. Och det är att försöka använda sig av berättelser och metaforer så mycket som möjligt. För att vi har en helt annan tendens att ta till oss information mm. när vi får någonting berättas för oss mm. genom en berättelse. Och Det kommer ju av men dels är evolutionärt, vi har berättat berättelser för oss genom urminnes Men också från det att vi är små så får vi saker berättat för oss genom sagor, vi får moral och etik berättat för oss genom olika berättelser och sagor som vi får. Och, och det gör också att vi, vi är helt mycket mer mottagliga för den här informationen som vi får om vi får det berättat genom en berättelse. Så för som småbarnsförälder så får man mm. alltså gå hem och skapa mm. en eh, hjärtlig eh, mm. berättelse om pengar? Ja precis. Men det, jag, tror att, jag tror att det liksom har börjat komma ändå mer och mer eh, böcker tycker jag. Barnböcker som fokuserar på det här med pengar. Eh, mm. faktiskt, som, som, som är rätt bra. Också utifrån flera olika perspektiv. Eh, att, så här, vad innebär det att inte ha så mycket pengar? Mm. Så, mm, också. Mm. Fantastiskt fina slutord. Mm. De tipsen ska jag ta med mig hem. Härligt. Mm. Tusen tack för att du ville komma och gästa podden. Tack för att jag fick komma.